Kunskaperna i matte rasar i den svenska skolan och det är ingen slump. Kalla fakta granskar det som är ett gigantiskt matteexperiment som Sverige genomför och vi kan visa nya rön som förklarar skolfiaskot. Ett nytt sätt att räkna skulle nämligen revolutionera undervisningen. Men de länder som ligger i världstoppen, de valde en helt annan väg. My name is Chet William. I'm in class 1E in LaSalle College. I think mathematics is a very important study and I love it. Jag heter Lotte Make och jag är 14 år gammal och går på 8:an. Matematik ibland är det ganska roligt, men sen kan det också vara svårt och då är det inte lika roligt. Jag heter Evelyn och jag är 14 år. Jag tycker det är ganska svårt med matte, men det funkar om jag förstår grunden. Evelyn Berglöf går på Karlsängsskolan i Nora. Hon har turen att gå i en skola som satsar på matematik. Det är viktigt med matte för att det är sånt man behöver i framtiden. Och till exempel om man ska gå och handla eller någonting. Sverige glänste på 90-talet när elevernas resultat i matematik jämfördes med andra länder. Svenska gymnasieelever är bäst i matematik och naturvetenskap enligt en ny internationell studie. Men sen hände något. Skolverket presenterade idag en internationell studie där svenska elever i årskurs 8 jämförts med elever från 20 andra länder. Svenskarnas resultat i matematik ligger under genomsnittet. Svenska elevers kunskaper i läsning och matematik fortsätter att försämras jämfört med andra länder. Det visar 2 stora internationella undersökningar. 8:e-klassare idag ligger ett helt år efter i matematik jämfört med jämnåriga 1995. Dagens skolelever har alltså förlorat ett helt år. Jag tror att vi svenska elever har hamnat efter lite i mattekunskapen eftersom att undervisningen oftast inte är så rolig och då är det lätt att man blir okoncentrerad. Hur menar du då? Att undervisningen inte är så rolig? Vi får plugga i matteböcker hela tiden och det blir långtråkigt. Det Evelyn säger stämmer, för även om just hennes mattelärare arbetar med att få eleverna att tänka och vara aktiva under lektionen räknar svenska elever mer i matteboken än elever i de flesta andra länder. Men så har det inte alltid varit. På 90-talet bytte Sverige kurs helt och hållet. Nu skulle det bli mindre gemensamma genomgångar i klassrummet och eleverna skulle arbeta mer i matteboken och ta ansvar för sitt eget lärande. Ändringen gjordes trots att det fanns forskningsresultat som talade emot. Det skedde något väldigt snabbt på 90-talet att man då blev liksom mer ansvarig för sitt eget lärande. Vi är bland de länderna som sitter och arbetar mest i läroboken i matematik av alla. Och då tappar man ju lite draghjälpen av klasskamrater och så här, för undervisning är ju ändå en slags kollektiv procedur. Det är inte så att vi har klasser och organiserar undervisning i grupper bara för att det skulle vara billigare, utan det gör vi för att vi tror på att människor liksom hjälper varandra på olika sätt. Samtidigt genomfördes ett stort experiment som förändrade sättet att räkna matte. Klassiska räknesätt ifrågasattes och förbjöds till och med i vissa skolor. Många får betala priset för det än idag, menar forskaren Per-Olof Bentley. Det nya sättet att räkna kallades skriftlig huvudräkning eller mellanled och blev snabbt dominerande i matteböcker och undervisning. En idé som inte har en ordentlig vetenskaplig förankring är ju farlig att genomföra. Och man skulle ju då önska att man inte gjorde fullskaliga försök hela tiden med alla elever, så man inte hoppar så lätt i galen tunna.
I Hongkong ställer föräldrarna högre krav på barnen när det gäller studierna. Men det är inte hela förklaringen till att Hongkong-eleverna ligger i den absoluta världstoppen i matematik. Matematikundervisningen skiljer sig mycket från den svenska. Här är det inte böckerna som ska lära barnen, utan läraren. Eleverna får vara mer kreativa under lektionen än eleverna i Sverige. Här får de i större utsträckning använda det de lärt sig i nya sammanhang. Mathematics is very challenging. Actually, our lesson is quite fun. Although we have to do a large amount of questions during the lesson, however, teacher can explain to us very clearly, and it's not very boring. So our lesson is actually very fun. Medan svenska elever i årskurs 8 haft den största resultatförsämringen i matematik i en undersökning där ett 15-tal länder jämförts, har eleverna i Hongkong hela tiden haft ett av de bästa resultaten. William Chick studerar på LaSalle College, en kristen friskola som finansieras med statliga medel. Undervisningen är på engelska. Som en anekdot får vi höra att den berömda skådespelaren och kampsportsexperten Bruce Lee studerat här. Almost every day we have mathematics homeworks. And don't you get tired of it? You have mathematics lessons each day and you go home and do homework each day? It is very tiring, but we can learn very good mathematics skills, so it is meaningful. John Mack är matematiklärare och flera gånger under en lektion låter han eleverna komma fram och lösa uppgifter på tavlan. Ibland frågar han om det finns ett enklare sätt att räkna samma mattetal. Och om en elev räknar fel säger inte John Mack vad som är fel. Istället vänder han sig till eleverna och ber om förslag. A successful mathematics lesson is to motivate the students. That's why we keep on asking the students come out, put their answer on the blackboard, explain them verbally, talk to the others, even talk to the others next to you. But if they count wrongly, don't they get sad? Sometimes they make mistakes, of course, say presentation or even a conceptual mistakes. Yet we learn from it. I told my students from the first day of the lesson, this is a small mini family. We have to work together to construct knowledge. That's the reason why we are here in the classroom. So just like something, if you find 7 plus 7 plus 5, 5, and then times HCM, no problem. Except I Sverige ägnar eleverna i genomsnitt mer än hälften av en mattelektion åt att räkna i matteboken. John Mack dömer ut den typen av undervisning. A successful lesson, math lesson, is to engage all the students, let them have participation in the lesson. If we let them do it by themselves, this is not a lesson at all. I believe that is a tutorial. That means one teacher help, say, 36 students. And then you let them know, as a matter of fact, a teacher, in that case, they don't know what A student is doing, he don't know B student is doing, until somebody raise up his hand. And in that case, it could be too late. Synen på studier och utbildning skiljer sig mellan länderna. Men man behöver inte åka till andra sidan jorden för att se det. I vårt grannland Finland har eleverna i årskurs 8 mer än dubbelt så mycket läxor som jämnåriga i Sverige. Och skoleleverna här har bra resultat i matematik i internationella undersökningar. Lotte McKay går i Borgaregatans skola, en svenskspråkig skola i Vasa. Skolan är rolig och bra och den är nog trivsam. Och det är roligt för att det finns ganska många bra lärare och ja, det är bra. Är det viktigt med matte? Jag tycker nog att matte är ganska viktigt för att man kanske behöver det i framtiden. Finland är alltid bättre än Sverige när skolelevers matematikkunskaper jämförs. Den finska skolan har inte ändrats lika mycket som den svenska.
I flera generationer har man till exempel haft samma betygssystem, vilket gör det lättare för föräldrar att förstå vad barnens betyg betyder. I Sverige har vi istället bytt betygssystem för varje generation. Mats Nyblom är matematiklärare. I Finland så har vi vår basstruktur. Det kommer en ny läroplan då och då med små förändringar i timfördelning och innehåll. Men grunden är ganska stabil. Och det ger stabilitet, säkert ger det trygghet både för lärare och elever. I Finland har kommunerna ansvaret för de flesta skolor, precis som i Sverige. Men till skillnad från Sverige finns det här ett fåtal statliga skolor som fungerar som övningsskolor för blivande lärarstudenter. En annan skillnad är att det inte finns några friskolor här i Finland. Varför tror du att Finland är bättre än Sverige på matte? Jag tror helt enkelt att det beror på att i Sverige har man kört in reformer, nya grejer för snabbt. Medan i Finland så tänker vi mera, när ska vi ta in det här, hur ska vi ta in det här och kanske varför tar vi in det här. För allting som är nytt är ju inte alltid bra, utan man måste ju faktiskt fundera, när är det här bra? Så där tror jag att den stora skillnaden är. En stor förändring som genomfördes på många håll i Sverige på 90-talet var att man började lära skoleleverna att räkna på ett nytt sätt. Metoden heter skriftlig huvudräkning eller mellanled. Räknesättet går ut på att varje talsort räknas för sig. Man räknar alltså 100-talen för sig, 10-talen för sig och entalen för sig och så vidare. Istället för att ställa upp talen lodrätt. I vissa skolor började man experimentera med undervisningen genom att helt och hållet förbjuda klassiska lodrätta uppställningar. Och det gjorde man trots att det saknades forskning som visade att det nya sättet att räkna skulle vara bättre. Matematikläraren Birgitta Rockström har propagerat för metoden skriftlig huvudräkning sedan 90-talet och än idag håller hon föreläsningar om räknesättet. Jag och mina elever, vi lärde oss samtidigt den här metoden skriftlig huvudräkning och det är ju faktiskt eleverna som har kommit med de smarta idéerna och sen har jag kunnat sätta det i ett system kan man säga så att det kan passa för alla räknesätt och inom alla talområden. Birgitta Rockström lyckades tillsammans med ett fåtal andra personer få in det nya räknesättet i svenska läroböcker och undervisning. Som ofta med sådana här förändringar så är det ganska få personer som populariserar dem och att man gör det med hjälp av idéer som många lärare kan tro på. Det är så man får förändringar att ske. Poängen med skriftlig huvudräkning var enligt förespråkarna att få eleverna att tänka. De klassiska lodrätta uppställningarna kritiserades för att vara mekaniska och fungera som miniräknare. Nu skulle eleverna få en bättre taluppfattning. Finns det vetenskapliga studier som talar för att mellanled skulle vara en bättre metod än standardargoritmer? Nej, det gör det inte för att jag har inte doktorerat eller jag har inte forskat på något universitet. Jag har forskat på mina elever i 30 år och jag har inte haft tid med något annat. Och det finns de som säger då att det finns ingen forskning på skriftlig huvudräkning så det är ingenting att tänka på. Och vad säger du då? Ja, jag tycker att de ska forska på barn och se hur det fungerar där. Ja, alltså det var väl en lovvärd idé från början då, att man trodde att man skulle få eleverna att förstå matematiken bättre. Men det har ju tyvärr fått motsatt effekt, visade sig när vi har ju forskat på detta rätt så ordentligt, så vi vet vad vi talar om. I en ännu opublicerad rapport som gjorts på uppdrag av Skolverket analyseras det svenska matematikraset. Kalla fakta kan avslöja innehållet. Svenska elever lär sig för lite mellan årskurs 4 och 8.
Och det beror på att vi i Sverige saknar grundkunskaper. Per-Olof Bentley har skrivit rapporten till Skolverket efter att ha analyserat resultaten i den internationella undersökningen TIMSS. Han menar att metoden skriftlig huvudräkning är ett hinder för elevers matematikutveckling. Det nya räknesättet som infördes på 90-talet och som skulle få eleverna att bli bättre på matte har alltså fått motsatt effekt, visar rapporten. En målare skulle aldrig komma på att använda ett sätt att måla som var ineffektivt. Hade han en dålig metod att sätta på färgen på ett hus eller någonting så skulle han ju inte fortsätta med det. Utan det skulle ju omedelbart ändras. Va? Och det är lite korkat i skolan för man tänker inte så där. Man måste luta sig mer mot vetenskaplig grund än vad man faktiskt har gjort. Det finns 8:e-klassare som ännu inte lärt sig de 4 räknesätten. I rapporten framgår det att bara en tredjedel av 8:orna kan multiplicera större tal än ental. Per-Olof Bentley menar att det inte blivit bättre av att föräldrar till dagens skolbarn har svårt att hjälpa sina barn med läxorna. I de fall då barnen lärt sig skriftlig huvudräkning och föräldrarna klassiska uppställningar blir det komplicerat. Föräldrarna har blivit åsidosatta och kan inte hjälpa barnen med detta, vilket har tidigare varit väldigt lyckat att föräldrarna har behärskat precis det man har gjort i skolan i de tidiga åren och de har kunnat intressera sig för vad eleverna gör och inte och se om det är rätt eller fel. Och kunna hjälpa dem på rätt sätt. I Hongkong har man alltid lärt ut klassiska lodrätta uppställningar. John Mack är kritisk till metoden skriftlig huvudräkning. I can't see any research evidence to back up that is a better method than the classical one. If the classical one, it works very well, say in Hong Kong, Taiwan, China, Singapore, I don't know. I don't see any point to try some other methods. När skolelever ska räkna minus blir cirka 2 av 3 tal fel om de räknar med skriftlig huvudräkning. Om de istället ställer upp talen lodrätt blir cirka 2 av 3 tal rätt. Det här visar både Per-Olof Bentleys studier och en utländsk forskningsstudie. Vet du vad mellanled är för något? Nej, eller vi har aldrig räknat det för. Och skriftlig huvudräkning, känner du till det? Nej. Det förekommer att lärare i Finland lär ut skriftlig huvudräkning. Men den finska kursplanen är hårdare styrd i valet av räknemetod än den svenska. Barnen i årskurs 3-5 måste lära sig grundläggande räknefärdigheter och uppställning med algoritmer, alltså klassiska lodrätta uppställningar. Vilket sätt svenska elever lär sig att räkna på är upp till lärarna och skolan. En studie som gjordes för ett par år sedan visade att bara var 3:e 8:e-klassare kunde klassiska lodrätta uppställningar. Birgitta Rockström tror inte att metoden som hon förespråkat under alla år haft en negativ påverkan på de svenska elevernas matematikutveckling. Nej, det kan jag inte tänka mig därför att använder man skriftlig huvudräkning så blir man duktig i matematik. Och då har det använts på fel sätt. Det finns tusentals lediga jobb i Sverige som man skulle kunna få med rätt kompetens. Företaget Microsoft har idag 40 tjänster som de inte kan tillsätta. I samarbete med flera företag, utbildningsväsendet och forskare har de dragit igång en mattekommission i hopp om att vända trenden och behålla jobben i Sverige i framtiden. Många svenska företag idag har ett stort behov av välutbildade civilingenjörer och matematiker. Det finns idag ungefär 20 000 öppna positioner inom IT-branschen. Så det kanske är frågan om att det inte är en jobbbrist utan det är en kunskapsbrist som finns i Sverige idag. I framtiden så vill jag gå i en skola som har musik- eller dansprofil. Men jag har ingen aning om vad jag vill arbeta med.
Jag skulle kanske vilja studera ekonomi i framtiden. Eller sen så skulle jag vilja bli en flygvärdinna för att det har jag alltid velat bli och det låter roligt. I have to study very hard from now on because I have to get into the university to study more about medicine in order to be a doctor. Ja, vad tycker du om det svenska matteexperimentet? Gå gärna in på vår Facebook-sida. Där kan du diskutera och kommentera tillsammans med vår reporter Sara Rekkabarren. Nästa vecka granskar Kalla fakta den dolda högerextremismen i samhällets finrum. Den här föreningen har fortsatt att kunna vara ett tillhåll för svenska högerextremister inom de övre sociala skikten. Varje person, även Hitler, ska ju bedömas efter sina fel och efter sina förtjänster.